Hej. Människan har alltid önskat att frisa som fågeln, bara få sväva ut i det blå. Och nu finns det ju sätt att få göra det, ja, nästan som fågeln. Hängflygning eller drakflygning som det också kallas. Och idag kommer det att bli mycket av det. Och vi börjar med att träffa en riktig entusiast. Ja, jag fick flyga tillsammans med en fjällvråk en gång. En fjällvråk? Ja, det är för att vråkar och örnar, de är inte rädda för någonting upp i luften. Så där, jag hade en fjällvråk bara en 7-8 meter ifrån med en bra stund. Och vad sa han då när du var där uppe? Ja, han såg ilsket på mig. Men jag kände den ju mera som det var en kompis och jag var ju inte arg på han inte. Thank you.
Ja, Pelle Fjällström. Idag är du 69 år och envisas hålla på med hängflygning. Hur började det här? Ja, det är väl i botten är en ouppfylld pojkdröm kan man säga. Jag var anställd i flyget i 4 år. Fast anställd, men jag fick aldrig någon flygutbildning. Och sen då, ja, då skaffar man en stor familj och sådär. Du hade inte tid med sånt där då? Ja. Hur många barn har du? Ja, vår generation var ju så förfärligt dåligt upplyst. Och vi hann faktiskt få sex barn innan vi började ana sambandet. Medan vad ni höll på med och resultatet. Du har 6 barn idag. Ja. Hur gick det till när du började med hängflygning? Ja, jag var uppe på och tittade på några grabbar som höll på att hängflyga. Och då en dag då sa en av dem att du kan väl ta en hängflygkurs. Men jag tyckte att det där det var väl något för de som var unga och galna. Men då sa han att det går lika bra om du är gammal och galen. Ja, och du är tillräckligt galen för att ge dig upp i luften. Ja, gammal åtminstone. Ja. Jag är höjdrädd. Skulle jag kunna klara av att hängflyga? Ja, du börjar ju flyga ganska bara på någon meter över marken. Du flyger sakta, bara 15-30 km i timmen ungefär, beroende på vind. Och du är ganska skyddad av vingen, för det är ju en konstruktion med lätt metallrör och vajrar och duk. Och det är alltid ett rör som tar först om du skulle gå på nosen i backen idag. Så det är inte så farligt som det ser ut? Nej, och där. Och sen då höjden, den vänjer du dig med efterhand. När du har flygit 4 dagar nu, så länge tar ungefär en hängigt kurs. Då är du ledigt uppe på 100 meter utan att känna det minsta höjdrädsla. Ja, är det säkert det? Ja, den mest höjdrädde behöver inte vara rädd för att börja hängflyga för den delen. Men du måste erkänna också att nu har det hänt lite olyckor för dig också. Ja, men inte så mycket i alla fall. Ja, berätta nu om när du bröt armen. Ja, då var jag uppe och flög och det blåste ganska bra. Och sen ökade vinden, men jag var uppe så jag slutade penetrera. Vad är det för något då? Ja, det är då du går framåt i förhållande till marken. Och sen då var jag... gick jag ner och skulle landa och var lite varann förvarslös med nosen på vingen. Så en vindstöt tog under ena vingen och slängde runt den. Och då bröt jag av ena armen lite grann. Lite grann? Ja, medans med lite ja, det grann. Var bara strålbenet som gick. Och du nöjer dig inte med att flyga hemma i Arjeplog. I höstas då satte du vingen på bilen, en ombyggd gammal ambulans och åkte ner till Spanien. Ja. Hur kom du på det då? Ja, det är ju 2 stycken till där, 2 lite äldre. Sven Olsson från Åre och Henry Wernersson från Piteå. Och de är 73 respektive 63. Ja. Ni är ett riktigt gäng där nere. Ja, Sven det är den verkliga tuffingen. Han är äldstan. Och när ni var där nere, ni var på spanska solkusten va? Ja, nere i Los Boliches. Ja, och där visade du upp dig från den äventyrliga sidan också. Ja, jag gjorde en sån där tavla där faktiskt. Vi skulle flyga ner ifrån Mijas och landa på playan. Och den är ju oändligt stor så det går inte att missa en landning där egentligen. Men då hade de lagt upp några fiskebåtar där. Och det dråsade jag ner. Nej. Mitt i båtarna där. Och då blev det jubel förstås. Ja, det var pinsamt för mig. Verkligt pinsamt, men... Kommer du att åka ner igen? Ja, möjligen till hösten. Det är ju lite varmare och det är jobbigt med den här förvintern här. Ja, lite grann. Du säger också att det här är perfekt motion för pensionärer som du själv. Ja, det är ju en sport för alla det här. Det är ju från enkel backflygning och till stentuffa världsmästerskap. Och i gapet däremellan, det passar alla. Någon nivå där. Och du fyller 70 år i höst. Ja. Men det är bara 7 år sedan du började. Så man kan börja rätt sent. Ja, du kan börja så länge du kan springa
en 3-4 steg och så har balansinnet i ordning. Hur länge tänker du hålla på då? Ja, så länge jag kan springa lite grann. Och sen får väl grabbarna skeva iväg mig ut där. Nej, för stupet. Över stupet, ja. Om du ska beskriva då, vad är det bästa med hängflygning? Vad är det för känsla du har när du ger dig iväg? Ja, det är ju en obeskrivlig... Det går inte att beskriva nästan. Du är fri som fågel och det här är ju det närmaste du kan komma och flyga som en fågel. Du startar på fötterna och du landar på fötterna. Förhoppningsvis. Ja, i bästa fall. Ja. Du har varit med om att slå runt också. Ja, det har jag ju gjort. Hur fort går det då när du är uppe och flyger? Ja, det finns vingar som gör lite drygt 100. Men normalt flyger du väl mest runt 40 så där. Och du kan flyga väldigt sakta. Och har du hård motvind då står du stilla över marken praktiskt taget. Ja, som en hyllning till veteranen Fjällström och alla andra som tycker om hängflygning. Här får ni en riktig klassiker. Ja, det är en härlig klassiker den här app. Men det uppstår ibland diskussion om den slutar lyckligt eller inte. Jag själv tycker definitivt att den slutar lyckligt för det vill jag att den ska göra. Och när man ska åka hängflyg förresten måste man ha bra balans. Man får ju inte trilla omkull precis var som helst. Och man kan ju träna sin balans på lite olika sätt.
Ni ska alldeles strax få träffa en som verkligen är duktig på det här med balans. Hey, what I see, whoo!